lämnar vi Los Narillos efter en jättetrevlig vecka. Ja, det var det. Du har ingen mikrofon. Nej, men jag hörs kanske. Ja. Det var jättetrevligt. Han sitter bra. Ja, verkligen. Och känns faktiskt lite halvvemodigt tycker jag. Ja, fan, kan jag stanna här och stanna till. Ja. Nu ska vi åka ner till Cartagena. Där finns det en firma som heter Caravana Sangar. Det är en husbilsaffär. Där har du kunnat tömt gråvattnet. Affär och service, va? Ja, där har du kunnat tömt gråvatten och se. Ja. Nej, bara gråvatten. Så kan du tvätta bilen där också. Ja, men vi ska åka dit och se ifall att de har några idéer då det gäller våran kran. Den sitter så tokigt till så man kommer inte åt själva, så då får man montera bort något. Jag vet inte hur man ska komma åt. Nej, och börja montera bort liksom. För det är kran i handfatet och den går inte ner i skåpet under handfatet. Utan han går bakom ett stängt tomrum. Nu är vi uppe vid portalen där vi var och åt häromkvällen i fredags. Om 200 meter i rondellen tar du fjärde avfarten in på infart AP7 mot La Manga. Ska vi köra AP7? Ja. Jaha. Jo, men jag hade ju ställt in tokigt förut. Ja. Vad ska det stå på vart vi ska då? Cartagena. Ja, just det. Och det kan hända att det står tull, för söder om Cartagena är det ju tull. Kör ut ur rondellen Ja. på avfarten. Nej, det står ingenting om Är det tull. Cartagena? Ja, ja. Jag vet Fortsätt i 800 meter. när vi har åkt längre neröver så söder om Cartagena så var det något ställe där det var vägtull. Du, nu måste höra jag lådan här. Och så kolla så lådan är stängd. Stängt. Jag är livrädd att någon låda ska åka ut. Får se Kent, idag är det måndag och inte nu på nästa tisdag utan ännu nästa tisdag, då åker vi hem. Så vi har bara 15 dagar kvar. Ja. Här ska vi svänga av. Ta för 800. Där borta ligger det. Känner du igen huset? Inte det där vita där? Eller? Jo, jag tror Visst det. är det där? Ja, jag tror det. Jag tycker jag känner igen det. Håll höger här. Jo, det är Ta det till där. höger på avfarten. Jo, det är det. Va? Nej, det var det inte. Det är vid någon sån här. Om 600 meter i rondellen tar du fjärde avfarten in på RMF39. Här fortsätter man antingen till Cartagena eller så viker man av ut på La Manga. Blir det rätt det? Ja, men jag har ju ställt in firman. Men alltså, Det där kan jag köra. känner inte jag riktigt igen mig. Ja, men det där är det, va? Går det tillbaka parallellt med vägen då? Ja. Ja, men då är det rätt.
Är det här? Kör ut ur rondellen vid RMF 39. Ja, Sedan det är är det. destinationen till vänster. Ja, här. Nu känner jag igen mig. För vi kom en gång kommer där uppe från, va? Ja, Caravana Sangar heter det. Ja, vi har kommit från andra hållet. Destinationen ligger till vänster. Yes. En trada. Parkinghus, Cars. Oj, det var en annorlunda bil. Det var lite annorlunda. Ja. En husvagn för 16 900 euro. Det var, jag kommer ihåg att vi träffat ett par i Santa Pola som de hade ju sålt sin husbil och skaffat en husvagn här nere, en spansk husvagn som de hade uppställt där. Och han anlitar, många som har uppställt på Santa Pola, de anlitar den här gubben som vi ska ha bilen hos i Älvsjö. Så får de bara hem, så får han dit och hämta bilen, eller husvagn och serva och greja. Och sen ställa upp dem. Jag vet inte om det var Solan och Lars som sa det. Så står den där igen då, fixad när de kommer ner på hösten. Här står en annorlunda husbil. Titta hur den är lackad. Läcker. En tysk bil. Den var verkligen annorlunda. Det är inte så varmt i luften idag. Nej. Här är en stor tillbehörsbutik. Och så ett år så fick vi läckage i toan. Och då kunde vi köpa reservdelar här. Så du och väntar på tur. Här har de drinkpumpar i alla fall, men den har vi inget fel på. Det var sån här packning vi fick köpa till toan då. Och då var de jättenoga och verkligen kolla vilken toa vi hade. Fast Kent sa numren så ville de ändå se att de sålde rätt till oss. Och här kan man också köpa toapåsar. Se vad de kostar. De är inte billigare än i Sverige. Och jädrar. De kostar 17,50 euro. Och det blir kanske 185 kronor. Pajastolarna kan man åka hit och köpa stolar. Jag ser inga priser. Mycket campingmöbler har de. Jag har hört, men jag ska inte säga det att det är så nu, men att det var den här firman som äger ställplatsen som vi har stått på nu i Los Nareios. Här har de kranar. I alla fall. Det är frågan om de har någon. Här har de en sån här. Vi har ju, den här skulle nog passa. Vi har ju dränkpump. Så vi måste ju ha den här elimpulsen. Vi har liksom inte en sån där pump med ständigt tryck. Men det kanske är den där på alla och så använder man den inte om man har en sån här med ständigt tryck.
Här kan man nog också skaffa sånt här CC campingcard rabattkort. Och CC säger jag, Access säger en del. Men det kan man ju enklast beställa på nätet. Så får man ett digitalt kort. De har kranar i alla fall. Så de har säkert en kran som passar oss. Här har vi en husbil som kostar 71 595. 72, 770 kanske. Det är en Rapido. $71 950. Please do not touch anything. Ja, men rymligt kök. Ja. Säng. Toa. Dusch. Överslaf. Ja. Jag ser inga sådana här utblås för. Jo, det är trumma för där sitter det ett utblås. Och där vid sängen ser jag också ett utblås. I fina bilar när man går in och tittar i de nya bilarna. Men alltså jag älskar ju våran bil så. Ingen bil som jag tittar på är bättre. Hoppas att de har tid att hjälpa oss. Nu har vi en ny kran här inne. Exakt likadan kran som de har satt dit. Och vad sa du? Vad fick de ta bort för något? Ta bort handfatet. Jaså? Men det sitter tillbaka liksom ordentligt som det ska. Ja. Ja, vad är det här då? Ja, det verkar som de har. De får tagit bort här då. Ja. Hörru, jag tyckte att det var städat där inne men det såg inte så fräscht ut. Ja, men det är precis likadan kran som vi hade. Precis. Ja, men vad suveränt att det funkar. Jättebra. Det där får vara där inne så länge. Vi fick ha allting i duschen som var där. Jag frågar nu när vi var inne och betalade. Om det är samma firma som ställplatsen i Los Nareios. Och det är det. Och jag tittar på nätet vad en sån här kran skulle kosta. Och kran var inget billigare än vad vi har kunnat köpa den för i Sverige. Men det var ändå jättebra pris. Och med tanke på att de fick ta bort handfat och allting. Så är inte det där någonting som vi skulle ha kunnat fixa själv. Kran gick på 118 euro. Och själva jobbet gick på 58 euro. Så totalt betalade vi 176 euro. Och jag ska kolla vad som har blivit draget på konto. 1947 kronor vart draget. 176 euro. Så nu är det fixat och färdigt. Perfekt. Och flugjävlar som åker här. Nu ska vi åka upp till Playa Flamenca. Klockan 5 ska vi titta på lägenhet. Kul. För eventuellt hyra. Nästa år. Inte köpa. Jag hyra nästa höst. Ja, jag hoppas att jag får filma lägenheten. I så fall får ni följa med dit också. Nu är vi inne på området där lägenheten ligger. Och det ser ju ut som lite större villor. Men då är det en marklägenhet och så sen är det en lägenhet ovanpå. Och den vi tittar på det är en marklägenhet.
så finns det 2 sådana här poolområden inne på själva bostadsområde. Jättefint var det där. Jag vill inte ta med så mycket utav det jag filmar inne. För jag ville inte att hon som visar lägenheten skulle komma med varken i ljud eller bild av hänsyn. Men lägenheten var som sagt jättefräsch. Kändes liksom nytt och det kändes jättebra. Som ni såg så var lägenheten Jättefin. ja, riktigt fin. Och det fanns liksom allt som man behövde. Och nyrenoverade badrum. Ska man gå på gången och inte gärna på gräset, Kent? Ja, alldeles här bredvid lägenheten var den här poolen. Och sen skulle det finnas en till pool på området. Ska vi gå dit och titta? Jättelugnt område. Och det är ju likadana hus. Här var det ju bara en bottenvåning. Det var inga trappor till någon takterrass eller något annat. Vissa hade det. Området är ganska stort. Men lägenheten som vi tittar på, det var i början av området. Vi har fått ett sms från hon som rår om lägenheten som vi var och tittade på igår. Jag kan säga det att lägenheten var jättefin. Modern inredning som ni såg. Jag kunde ju inte filma så mycket för jag ville liksom inte få med den så visa. Utan lite granna. Men den hade egentligen allt. Den låg perfekt. Innerområdet var perfekt. Lägenheten var trevligt inredd. Moderna möbler, sköna möbler, nyrenoverat badrum. Härlig uteplats med både en lunchmöbel som man kan hänga i och matmöbel. Så egentligen hade lägenheten allt. Ja, Egentligen området var ska jag bra. inte säga Med pool allting och det. Ja, lägenheten hade allt. Och så nu som sagt får jag det här. Hej Annika, jag hörde att ni tittade på lägenheten igår. Hoppas det kändes positivt. Jag har ett annat par som också vill hyra nästa år, oktober-november. Som jag skulle behöva svara. Men jag inväntar besked från er eftersom ni frågade först. Vid bokning är det 20% av handpenning och resterande 30 dagar innan ankomst. Vore tacksam om det är möjlighet att återkomma under dagen. Med vänlig hälsning. Alltså, jag kan inte bestämma det där nu, Kent. Kan du? Nej, vi kan ju alltså, nej. Vi diskuterar fram och tillbaka om Tia ska med nästa år om vi hyr en lägenhet. Ja, men man kan säga så här. På många ställen. Man får inte ta med hunden på stranden utan då måste man vara på hundstrand. Man får inte ta med hundar till poolområden, alltså måste de vara ensam då. Man får inte i det här området i Spanien ha hund med på buss och men hunden är i en sån här transportväska. Hon får inte åka buss, så vi får inte ens åka buss in till Torrevieja med henne. Ja. Nej, det är... Du får inte ta in på restauranger. Du får ha med henne, men då får du sitta på uteservering.
Det är inte alltid skönt att sitta på uteservering på kvällarna här nere i november. Så Ja. och sen blir hon mycket lämnad. Så alltså, det bästa skulle ju vara fall Petra hade, men samtidigt blir det så himla mycket hon kan ha. Men, ja, det här blev lite svårt. Vi hade inte förväntat oss att vi måste ge besked redan idag. Så ja, nu diskuteras det fram och tillbaka, för och emot och så vidare. De håller ju inte lägenheten åt oss utan de begär ju ett besked. Ja, det vill ni ha idag eller? Ja. Men vi har ju varit nu sedan 2019 i område. Det heter ju Playa Flamenca, La Senia, ja men alltså strax söder om Torrevieja. Jag förstår att det är fler som är intresserade av att hyra den här lägenheten. För läget är perfekt, pris är helt överkomligt, lägenheten är jättefin. Alltså det finns bara fördelar egentligen. Alltså när jag tänker djupt efter så kanske jag till och med är lite less på området. Ja. Samma. Jo, lite. Fast det är det finaste området vi har sett. Det tycker jag. Man trivs ju bra här, men det kan ju vara lite så också. Men, ja. Så himla svårt. Ni förstår ju att vi diskuterar fram och tillbaka. Och just här och nu är det jättesvårt att ta ett beslut. Ja, jag brukar säga det. Att när man tvingas ta fram ett beslut så här så brukar det i regel vara det bästa. Vi får fundera vidare och vi har ju dagen på oss att diskutera det här. Och ni får höra i nästa film hur det blir. Kent, vad säger du? Ska vi fara ut och cykla ner till den där hyllan där det är restauranger och så? Eller ska vi cykla bort till Mil Palmeras? Men vi sticker ut och cykla i alla fall. Ja, det kan man göra. Ja. Ja, men vi tar inte med oss några stolar och Nej. Vi sticker bara ut och cykla. Ja. Så vi slutar och surra om hur vi ska göra. Vi sticker ut en sväng och så får vi ta det beslutet lite senare. Ja, det blir bra. Då kan du tacka våra följare för att de har varit med på den här filmen. Mm. Och Ja, skulle jag göra det? Ja, men då får vi tacka för den här gången. Och jag hoppas att vi ses igen. Tack och hej. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.